Varför är det ingen råtta på mig längre? De är min arm. Vad är det här för rått challenge som inte har en råtta? Nu. Hej hej, välkomna tillbaka till min kanal här på YouTube. Nu ser Minni mig, Minni idag. Jag har en råtta, tittare Jesse som jag hälsar på idag. Det här är råtta i tröjan challenge. Nej men det bara blev så här. Jag skulle spela in lite och sen är hon här och kryper. Så att det, jag kombinerar ihop två bra grejer. Jag ska bara se om jag får sätta ner armen snart för att kunna ta musen här. Det här är Sims, det här är Hobo Challenge. Och Roger Wild klampade in här och han sa någonting här. Jag stövlar in här men bryr dig inte om mig. Vi är praktiskt taget bästis, eller hur? Jag är den bästa grannen som finns. Jag vet inte varför de andra grannarna undviker mig, säger han. Nu kommer råttan ut ur den andra armen. Hon kryper jättemycket trön. Det här är så här skabbtröja. Eller vad säger jag? Skabb. Det är ingen skabb. Men den är jättegammal. Och den är trasig. Och den är råttbiten av Elsa Pixel. Så nu får Lille och Jesse ärva den. Och nu, alltså ser ni buffet här eller? The buff is real. Det blir jättesvårt. Ja men en till råtta. Det är råttor överallt nu. Det här är Lilly som kom fram här. Och det är Kim som är i bakgrunden. Säg hej Kim. Hej. Ah, nu kommer råttan ut ur axeln här tror jag. Oh. Hon på ryggen på mig. Oh, så. Okej, det här är lite bättre. Ja men det var ju Lilly som kom här. Jag trodde det var Jesse som klättrade upp. Hörrni, ska vi ta och ska vi ta och hitta på någonting? Vi tar Sture och ser hur han mår. Han behöver äta. I eftermiddag så kommer det inte ett nytt Sims-avsnitt utan det blir en livestream, inspelad livestream, inte en ny livestream utan den inspelade livestream när jag körde Astroneer som var väldigt uppskattat. Det var runt 1100 personer som bara stannade ända in till slutet. Jag körde 2,5 timmar ungefär så det var skitkul att så många kunde komma och titta på den streamen. Nu är ni i luvan på mig och så. Vart är den andra råttan då? Jag håller koll på dem. Du har råda? Sture förväntas dyka upp på jobbet till nästa pass efter sin familjeledighet. Han kan inte ta mer familjeledigt nu. Okej, ja men det är lugnt. Nu är det råtta här. Hej Jesse, du är så jävla fin. 8-16, onsdag. Ja, han börjar ju alldeles strax, alltså han börjar några timmar. Så då får han dyka upp på jobbet till läget. Eller han kan jobba hemifrån också. Vi ska bara se, han behöver som sagt äta. Din spegel svävar. Men det är spöket! Det är jävla spöket det där jämt! Jävla Malin Lindqvist håller på att spöka sönder hela skiten. Nej, vi ska inte laga mat. Vi får ta en sån här familjetårta, vet du det? Hamburgertårta. Ta en bit. Nu kommer spöket in här! Och spöket är jätteledset, tror jag. Vi ska sätta sig och spela datorspel. Eller någonting. Eller typ trolla forum. Malin Lindström. Den gamla spökeriet. Men Sture är ju här och äter och alltså bryr inte om spöket. Kan inte Camilla bli lite bästis med den här? Vänlig presentation, de har ju inte ens hälsat. Vad är det för otrevlig människa? De har inte ens hälsat på sitt husspöke. Någon spänd. För att det är hemsökt. Nu känner jag ingen råtta längre. Varför är det ingen råtta på mig längre? De är min arm. Vad är det här för rått challenge som inte har en råtta? Nu. Jag skulle verkligen rekommendera alla att skaffa råttor, de är så jävla roliga. De klättrar överallt och de är så snälla och fina. Och det är så mysigt när de klättrar runt så här på axlarna. Ska du lukta på mitt puffskydd nu? Och ni kanske undrar varför har David två puffskydd för? Han har två puffskydd för att det här puffskyddet på den här micken, den här röda Blue Spark Red? Jag vet inte vad det heter. Det suger i alla fall puffskyddet på den. Funkar inte alls, så jag kör ett vanligt puffskydd. Du är så sprettrattig, gör du. Du är så spretig. Ska du klättra ner här nu? Du ska inte ut på bordet, lilla råttan. Du får vara här, så kan jag spela med en arm istället. Det går ju bra. Så nu har de pratat. Det var inte det lättaste att köra råtta challenge. Men ska du ner här nu? Eller var ska du? Ska du in i armen nu? Ja, det är bra. Det är roligt. Åh, får jag en till kompis. Jag är din admin liksom, jag hjälper dig här. Ja, nu kanske ni mest tycker det är kul att titta på råttorna här. Jag skulle jättegärna vilja ha större webcam. Så ni, jag kanske ska ändra storleken på webcamen så ni ser. Fast så... Jag kan tyvärr inte spela just nu. Jag har en råtta i den här armen, så jag har en råtta som klättrar här nu. Men hör du.
skulle inte. Och så, jag känner något blött här. Va? Jag känner något blött i ärmen. Är det någon som har kissat? Någon kan ha kissat. Men det är lugnt. För att den här tröjan, nej det var nog inget. Det var nog bara svansen tror jag. Nej, nu är det ingen blött, det var bara svans. Oh, falskt alarm. Jaha, nu ska båda ner här. Nej, du där. Oh, okay, jag har den här nere i midjan. Så nu kan jag vända båda armarna. Det händer inte så mycket i Sims just nu, känner jag. Utan Sture ska ju till jobbet snart om några timmar. Så vi spolar fram lite tills han... Oh, nu kommer det upp en vid magen här. Rottitottis. Puss på dig. Ja, det är så jävla skönt när de klättrar. Det är bäst när de klättrar på ryggen, för det känns som att du kliar mig då. Det är skönt att du kliar på ryggen. Nu står alla på toan eller på. Ska du börja jobba nu, Sture? Om en timme ungefär. Nu ska råttan ut här på bordet, tänkte hon. Men jag vet inte hur du ska... Hur har du tänkt göra det här? Ska du... Ja, nu får du gå ner igen. Hon ser ut som en liten hamster när hon hänger ut så med armarna. Med sina små knubbarmar. Ja, det ringer. Det är Sture von Mögeln. Han börjar med en timme. Hur ska jag göra? Men du får inte klättra ut. Du får köra med vänsterhanden. Rotta challenge is on the go. Jobba hemifrån. Till om jag ska göra någonting och ska släppa in dem så. Nej. Jag rekommenderar alla att skaffa råttor och köra rotta challenge på Sims. Det är det bästa jag gjort i hela mitt liv. Nu ska jag ner här. Tänk. Oh, du. Men okej. Okay. Får jag ta nästa råtta nu? Så roligt. Pussa rumpa. Så. Du får inte gå upp lilla råttan. Nu ska du in i ärmen nu. Okej. Nu har jag tappat bort den råttan. Nej, men hon är i ryggen. Ja, hon är inte i tröjan längre. Jag har inte tappat bort. Okej. Okay. Det är inte lätt det här. Jag känner mig så okoncentrerad på vad jag ska göra. Men han jobbar hemifrån i alla fall. Och nu får jag en råtta här. Jag kommer säkert bara ha den här videon inzoomad på min webcam. Istället för att... Hör du? Sture Junior på väg till skolan. Tack, du spelar åt mig. Shit, jag har inte tänkt på att man kan ha en andra spelare som hjälper den i Rot Challenge på Sims. Som, när man har råttor i alla ärmar och hål på tröjan, då... Vad gör du nu? Fler val. Vänlig. Vad händer? Alltså, det är så svårt det här. Nu kommer du ut där. Okej, okay. Hej på dig. Bara du inte biter på sladden så är det lugnt. Bra. Vi ska ju förgylla en Sims dag i konstkvarteren. Det låter bra. Jaha, jag tror det var. Jag skulle bara förgylla någons dag. Här går det Felix recensera. Vi kan förgylla hans dag. Han känner inte honom. Måste man ha någon speciell... Nu har jag inga råttor längre på mig. Skönt. Måste man ha någon speciell interaktion för att man ska kunna förgylla dag, eller? Nej, det står förgylla dagen. Ja, visst det gör. Ja, för jag vet, det syns ibland. Men måste man känna simmen typ och hålla på? Här, förgyll dagen! Nu ska vi se här om vi kan förgylla dagen. Han går ut med sitt glas mjölk här, trött som han är. Nähä, nu sket han i det. Nu! Fyll dagen då! Pling! Kom igen, plingar då! Nu har jag inga råttor alls här hos mig. Shit! Det blev genast mycket lättare att spela in en video nu. Nej, men han förgyllde ju inte dagen! För någon där! Hur fyra dagen hos den här som redan är förgylld? Nej. Men jag är i konstkvarteren. Värdig presentation. UFO. Känner jag inte UFO? Hallå där! Jag heter Sture! Du kanske känner igen mig från YouTube! Hallå! Jag heter UFO! Du kanske känner igen mig från YouTube! Ja! Vi är kollegor! Vad trevligt! Nu då? Fler val! Vänlig! Fler val... Nej, det har inte kommit än. Fråga hur dagen har varit hade jag. Vi kan ta berömma klädstil och... Skämta om mode kan vi göra. Vi kan ge... Förgyll dagen! Nu jävlar! Nu ska vi fira dagen. Nu! Rot Challenge is igång. Igen.
Så, är hon i tröjan? Hon är i luvan. Men jag fick ju fortfarande inte det. Är inte jag i konstkvarteren? Men nej, det är du inte. Du är i chili... Jag är i chili-kvarteren. Du sa ju det, Rottan. Du sa faktiskt det. Rottan sa ju faktiskt det. Du. Det bästa med råttor är att de verkligen gillar att vara hos människor. De gillar att klättra på människor och liksom känna lukten av dem. Och de, ja, men det är någonting speciellt. Det är så här, något band mellan människor och råttor som är så fantastiskt. Det här konstkvarteren, här ska jag åka till. Ja. Okej, okay, då vet jag det. Förlåt kära tittare för att jag är dum i huvud. Men nu ska vi fixa det här uppdraget. Det blir väldigt annorlunda. Tack till er som har hängt kvar den här videon som har stått ut med att jag typ inte ens spelat spelet utan bara haft råtta i ryggen. Ja. Det är en råtta i ryggen nu. Nej. Åh, så fin. Vem är det här då? Det är ju Lilly. Titta vad fin hon är. Titta vilken vacker skapelse. Hon fattar ingenting. Hon bara är snuttig och pussig liksom. Nu ska jag fylla dagen hos någon här. Men det finns typ ingen här. Det fanns några i drinne. Här var det några. Jag kan fylla dagen hos henne. Hon ger pep talk. Nu fanns fyll dagen där. Ja, titta. Nu gjorde det. Spolar vi. Jävlar, Sture. För att jag håller upp armen så här. Det är för att jag har en råtta i armen. Jag har inte kramp någonstans. Utan... Det är bara, det är svårt att ha en ställning i armen som man är nöjd med. Nu kommer råttan här. Svårt hör rötte. Svårt. Svårt. Nu fick jag den i alla fall. Säkra röster. Och då är ditt ljud någonting med politik här. Vi kan... Ta vänlig tror jag. Och sen politisk karriär. Säkra röst ska vi göra. Fast vi måste ju bli mer vän med henne. Vi måste liksom. Diskutera logiska gåt. Vi måste göra riktigt, riktigt snälla grejer. Vänlig. Bet månskåda. Då brukar man ju bli bästisar faktiskt. Man brukar bli riktigt bra polers. Prata om drinkblandning. Vi går och snackar lite. Jag tror att jag skulle vilja skaffa ett instrument till Sture. För då kan han spela på de här ställena. Klickar man på det här nu, då kan man ha till exempel då, var gatumusikant med fiol, be om dricks eller med gitarr här då. Så nu ska vi se här. Säkra röst, kom igen då. Nu ska vi säkra röst tycker jag. Visa muskler. Hej Råtta. Det är så söt. Är den andra inne i buren nu? Ja. Okej. Jag tänkte för att de behövde kissa. Ja, men det behöver de säkert. Nu är han självsäker så nu skulle han kunna säkra rösten. Jajamän! Han lyckades säkra Jennys röst. Vi klarar dagens uppgifter, älskling. Yay! Även i Rot Challenge. Du menar väl att det är du, Rottan, som klarar det? Ja, jag fick hjälp av Lille och Jesse. Just nu så chillar hon här. Tack så mycket för att ni tittat. Nu ska jag börja rendera den här videon och lägga upp den. Den kommer ju trots allt på måndag. Och det är måndag idag för er som tittar. Men idag är det fredag för mig. Jag och Softie ska börja spela lite tidigare. Så jag måste sticka iväg nu och göra mat och grejer. Och Kim ska lyckas spela in en video snart också. Det blir nog bra. Så vi ses! Goodbye!